Alltså jag har typ block på hela mitt vänstra öra fortfarande som vi flög i morse. Så det var några av er som bad mig spela in en sån här Haul. En sån här H-A-U-L. Jag vet inte hur det uttalas, men i alla fall så tänkte jag göra det nu medan jag packar upp min resväska, för det blir som kaos när man börjar lägga ut alla sakerna. Till att börja med så... Okej, jag kör. För det första så köpte jag ett par såna här typ fake Uggs liknande. De är ju typ perfekta att ha på vintern. Det är lite kallt ute. Så de köpte jag. Sen så köpte jag också det här. Typ världens sötaste så tror jag. Det köpte jag. Och så köpte jag på de här mjukisbyxor. Från, just det, jag ska säga vart allting var. De första är från Primark. Den där var från Primark. Vi var på Primark två gånger så jag fick med mig jättemycket. Typ hur billigt som helst där. De här är från någon sportbutik på... Alltså, mitt i Piccadilly. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den butiken heter. Nej, det gör jag inte. Det kommer i alla fall från märket Slazenger. Så köpte jag också den här. Jättesöta necessären på Primark. Jag vet att jag ser jättesliten ut, men vi gick upp 5 i 5 i morse och jag orkade typ inte bry mig om att sminka mig och sånt. Och sen så hände lite grejer så jag var tvungen att åka kommunalt hela vägen in från Stockholm. In från Stockholm till Stockholm från Arlanda. Så, nu får du ursäkta. I alla fall. Den här köpte jag på en sån här souvenirbutik också. Starbucks märke. Det kan se snyggt och så här perfekt att ha på hösten då. Och sen köpte jag en jättesöt, gud vad det är. En jättesöt, jättesöta nattkläder. Men typ Mimi Pig som matchar den här skjortsen som har som blir. Jätteskönt. Sen köpte jag också den här. De här, alltså sådana här produkter är jättebilliga. Jättemycket billigare i London. Den här köpte jag på Boots. Där köpte jag även några så här. Det är ju så här från Shore, tror de kostade typ. Alltså de kostade typ 10 kronor i svenska kronor. Och vad köpte jag mer där? På Boots så köpte jag också den här som ska skydda håret när man plattar och så, som jag gör typ hela tiden. Och den luktar kokos. Och kokos luktar också, så det är bra. Sen köpte jag också den här. Alltså jag har ju typ hårfibrillig hår, och de här var så mycket billigare. Såhär, hårremover-grej. Var så mycket billigare i London, och så jag köpte mig med 2 stycken. Och sen köpte jag faktiskt också på Boots. Jag använde ju typ alltid Fit Me Maybelline. Så jag köpte det, det kommer typ räcka det kommande halvåret. Och jag köpte typ alla de där 3 för. Och 200 svenska kronor. Nej, inte ens det. 160 svenska kronor. Och jag gjorde likadant med pudret. Köpte 3 stycken. Och sen så köpte jag även mascaran som jag brukar använda. Max Factor. 2000 calorie. På Boots. Också helt rolig. Sen så köpte jag... Jag kanske borde byta ord nu som jag köpte. Sen så... Fick jag även med mig den här. Jättesöt, snygg, skön. Tröja från Pink. Nu ser man inte riktigt, som den inte stämmer. Ja, det står Pink på den. Pink på VS. Där fick jag med mig. Och så köpte jag massa tofsar. För jag har bort mina tofsar hela tiden. Så det behöver jag, så det kostar också. De kostade upp 50 stycken för 10 kronor också på Primark.
hur bra som helst. Och sen fick jag även med mig den här svarta koftan ifrån Primark. Och en likadan i beige som ligger nere i min väska, så jag har inte med den nu. Sen köpte jag några mentostugummin och här är någon cookie. Jag tror mamma köpte den till mig. Det är det jag spelade på. Och sen har jag köpt träningshandskar. Eftersom att jag har psoriasis artrit så får jag jätteont i mina leder i fingrarna när jag lyfter vikter. Men då så mår jag ju bättre när jag tränar, så då tänkte jag att då är det perfekt att jag har ett par handskar vad jag än gör på gymmet. Det skyddar jättemycket. Jag köpte ett par jättesnygga från Adidas. Och sen paraply för vinter. Brukar ju regna en del här i Sverige. Den här köpte jag också på Boots. Lip butter. Och två lip balms från Primark. Pineapple och coconut. Det luktar faktiskt jättegott. Och den här köpte jag också på Primark. Perfekt när man tränar. Med typ massa mustascher. Men jag tyckte att den var... Jag köpte den för att den hade värsta coola grejen här uppe. Så man kan öppna och stänga den. Jag tycker det såg lite hardcore ut, så jag köpte den. Och sen så köpte jag ett par solglasögon på Primark. Kostade också typ 15 svenska kronor. Och den här. Ifrån Primark. Jag fick med mig jättemycket från Primark. Den är jättesöt. Inte tröja. Och sen... Och de kläderna jag har på mig köpte jag också. Det är, alltså det här är typ de skönaste byxorna jag någonsin har haft. De är jättemysiga. Och så köpte jag ett såhär enkelt typ bas t-shirt. Och ett baslinne. Jag lyckas alltid få såna här vita kläder. Missfärgade av typ såhär deo, parfym och sånt. Så jag måste köpa nya hela tiden. Sen den här köpte jag faktiskt också på Boots. Eyelash curler. Ja, ögonfransbyggare på svenska. Jag vet inte riktigt om det här är något speciellt märke eller om den är bra överhuvudtaget, utan det var mest Frida som tjatade på att jag skulle köpa en egen. Jag snor alltid hennes. Och sen så har jag köpt den här shortsen. Och de här shortsen. Eftersom att jag... Alltså jag är ganska... Jag är ganska smal och ganska kort, så jag är ganska liten. Och det är jättesvårt att få tag i några jeanskort som jag faktiskt kan ha. Så då tänkte jag att det lika gärna kunde köpa några tyg, för jag har inga. Nu gjorde jag det. Sen köpte jag faktiskt massa BH-ar. Och eftersom att det är så många som är intresserade av vad man köper för underkläder. När man är utomlands och vill ha ett tips om det. Och priskris, mojs, jag vet inte. Tips överhuvudtaget. Så tänkte jag visa dem då. Jag köpte den här bhn. Och den här bhn. På Primark. De var jättebilliga. De kostade upp 60-70 kronor. Och de ser så här jättesnygga. Så det är bra. Sen köpte jag på Primark förstås. Massa strumpor. Vita, rosa. Jag köpte lite alla möjliga, för jag brukar bara ha vita. Och det är lite tråkigt, faktiskt. Det är så många som har bara vita som det. Men jag tycker att det är bra. De här kostar typ också 10 kronor styck, så jag vill typ köpa allt de har. Sen så köpte jag en sån här liten söt souvenirgrej. Jag tänkte typ ha mina mediciner, för jag har alltid mina mediciner med mig för att jag åker. Så då har jag en ganska tråkig. Gud vad det kliar mitt ansikte. Jag är så torr. Då har jag alltid mina mediciner i en sån här. Och då vill jag ha en med en England-färg. Jag tänkte säga då. Jag köpte massa träningskläder på den där affären jag nämnde på Piccadilly. Står ingenstans. Vad heter det? Nu får jag väl se.
Det här märket heter Carimor. Och kommer från den där affären som ligger på Piccadilly. Och den där affären som ligger på Piccadilly, man vill inte på Piccadilly liksom. Alltså ligger precis vid Piccadilly. Och den här kommer också därifrån. Träningsbyxor. Och de här kommer också därifrån. De här är då perfekta om hur man alltid fortfarande är varmt ut om man vill träna lite. Sen så här är några underkläder. Jag fick med mig. Det är typ de enda. Var ligger man då? Jag lagt ut dem någonstans. Sen köpte jag en träningsbh på Primark, tror jag. Här den var ifrån. Okej, och sen så köpte jag... Ja, de här köpte jag på Primark också. Det ska vara en sån här oljebaserande grej som är bra för huden typ. De var jättebilliga så jag vet inte om de är bra. Men det är väl typ olika från hudtyp till hudtyp. Så jag tyckte att varför inte testa? Plus att min hud var lite oljig den dagen så jag fick... Och där så köpte jag den här jackan. Den här lilla godingen kommer faktiskt också från Primark. Vilket jag tycker är helt sjukt. Den är sjukt snygg och liknar typ de här jackorna som kommer från bland annat Zara och det. De där butikerna. Och där kostar de ju typ alltså bra mycket mer än vad den här kostar. Jag köpte den här väldigt billigt. Ja, väldigt billigt för det var en sån här fin jacka. Så den är jag jättenöjd med. Sen så köpte jag även typ underkläder ifrån Victoria's Secret. Lite nära. Ja. Underkläder helt enkelt. Och sen så köpte jag även en sån här. Den här jacka på sportaffären i Piccadilly. Den... Gud vad jag ser ut i mitt hår nu. Jag har letat efter en sån här lite där hästkläd inspirerad jacka ganska länge, men det är väldigt dyrt att få tag i i Sverige. Och ja, som du vet så är allting billigare i London, så jag blev jätteglad när jag hittade den här. Nu försvann mitt lock i öronen. Gud vad varmt, gud vad. Och den köpte jag. Okej. Och sen så köpte jag även ett par Hunters. De var också sjukt mycket billigare. De var också väldigt billiga i London. Jag köpte ett par såna här tillhörande sockor. För att... För att jag är så här jätte... dålig på att byta skor. Alltså när det är, om det regnar ut eller om det är typ en meter snö, så går jag runt mina Converse i alla fall. Och det tycker jag att jag borde ändra på, så jag köper ett par alltså ordentliga stövlar som jag faktiskt har ändrat åsikt om och tycker är fina. Nej men de är faktiskt, det är snyggt om man matchar. Om man matchar på rätt sätt så är det väldigt snyggt att ha ett par sådana här, och det är väldigt bra att ha ett par sådana här eftersom att ja, man förstör inga skor, och jag behöver sluta förstöra skor. Ja! Så det är det jag köpte och har här nu. Det är säkert en hel del som jag inte har kommit ihåg att visa nu. Men just det, jag köpte ganska mycket grejer, så jag var tvungen att liksom köpa en till resväska. Så jag köpte en väldigt, väldigt stor resa. Ska den gå upp? Hit på mig, kanske. Jag får se en kron och den. Nej, men den går ganska högt. Den är ganska lång. Och den är typ, alltså den är större än de flesta resväskorna. Jag köpte den för 200 kronor. Vilket är typ helt sjukt. Jag köpte den på sportbutiken också. Så den är såhär ordentlig kvalitet och bra märke också. Så. Den var jättenice. Men nu har ni typ sett ungefär vad jag har köpt.
Nej men... Det var väl typ det jag tänkte visa nu. Och jag ska faktiskt bli bättre på att göra video. Jag ska försöka. Så... Gilla den här videon, gör en tumme upp där nere och börja följa mig här på YouTube, så kommer jag att anstränga mig mer för att fixa mera videos. Jag hoppas att ni uppskattar det. Hejdå!